Kristoffer Olsson, den som kliver av här. Är nu Henok Goitom kommer in och gör sin säsongsdebut i AIK-tröjan. Blev klar för klubben den 3 mars efter ett drygt år. Han lämnade ju efter säsongen 2015 och har ju spelat i Getafe och sen hos Earthquakes därefter. Nu alltså åter för AIK.